God dag och välkommen till nästa del av julkalendern. Idag ska vi spisa marsipangris. Det blir nice. Jag älskar marsipan. Jag du hatar marsipan. Så. En liten ändring i reglerna här bara. Det är den som spiser mest på 20 sekunder som gäller. Bara så att alla vet det. Så när Atle startar timern så börjar vi att spisa. Åh, fy. Smakar gott. Nej, det går inte. Det känns bra. Det går ju direkt att äta någonting. Det var det. Alltså, det är ju morgon. Nu är det bara något vinner. Nu är det bara vinner. Nu ska jag göra det. Då, man måste se vem som har vunnit. Din är nog lite mindre alltså. Han är mycket mindre. Ja, ja. Du tar den. Lätt. Kosting med resten.